Jag fick en fråga att visa hur den här är byggd, den vi har gjort själva, droppsidan. Den är superenkel, det är trälist, den är med kanske 2x3 cm som vi bara skruvar ihop med skruv, en ram helt enkelt. Inga konstigheter. Sen är det en plexiskiva som sitter fast i ramen, som är, jag tror att den är 4 mm tjock eller någonting, 5. Ju tjockare ju bättre skulle jag säga så här efterhand. Sen är det en tunnare plexiglasskiva som har kilat fast. Och den här då. Ramen då, på kortsidan så är den lite tunnare så att den glipa här mellan som är lika tjock som plexiglaset som vi skjuter in och ut. Vi har sågat ett skåra längs med långsidorna så att den ska kunna glida och vara tajt. Och sen för att den ska ställas in precis så gjorde vi den lite tajt och så har vi skimsat upp den med papper där ser du. Så då lossar man vad skruvarna stoppar in så att det ska vara tajt. För är det för glest då kommer fröna in emellan plexiglasen och då kan du inte skjuta riktigt, det blir väldigt tungt. Är det för tajt så går det inte heller att skjuta riktigt. Viktigt att hålla den här torr. Att den är så här matt, det är för att vi har slipat av den för att den blir väldigt statisk. Många frön fastnar och rör sig inte. Men då använder vi diskmedel och så slipar vi av så att det inte var så här glatt yta. Det hjälpte. Ja, inte konstigt att man stoppar in den så. Från kortsidan. Och så såg man. Och den kilade. Så. Tjoff, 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 tjoff. Då får man ha lite olika storlekar på de här hålen på övre. För att det ska hamna ett frö och så har vi mellan 1,5 mm till 3 mm. Enklare så blir det inte. Tyst och skönt, ingen dammsugare, stora hålar i bakgrunden.